här bara. Ja. Ja. Välkomna till en liten introduktion till Wikidata. Tack. Det här är ju inte Wikidata, det här är ju Wikipedia. Känner ni till Wikipedia? Det gör ni. Lite grann sådär. För som inte känner till mig så har jag jobbat på Wikimedia Sverige förut. Så det är därför jag börjar med det här. Wikipedia är ju ett annat projekt som Wikimedia Foundation, som driver Wikipedia, håller på med. Men det är inte det enda, utan det är massa projekt som de håller på med. Det är ordböcker och det är böcker, universitet och källtexter. Och sen Wikidata som vi ska prata om idag. Och de här finns på jättemånga olika språk. Det finns till exempel 284 stycken olika Wikipedior. Men det finns bara en Wikidata och det finns bara en Wikimedia Commons. Och det kommer jag komma in på. För att det började liksom lite grann från början här. Alltså 2001 startar man Wikipedia. Och det drivs på en mjukvara som heter MediaWiki. Och det är liksom en installation per språk. Och då ganska snart så blev det fler än språk än bara engelska. Svenska kom i maj, det här engelska startade i januari 2001. Och så helt plötsligt så såg man så här. Vi kommer få jättemånga språk, massvis med parallella sådana här installationer. Och vi skriver om samma sak på svenska och arabiska. Och eftersom det var olika installationer så la man bilderna på varje installation. Och då kommer man på, vänta nu så här. Vi ökar antalet sådana jättemycket och vi kommer få dubbellagra bilderna jättemycket. Det är ganska onödigt. Kan vi inte hitta ett ställe att lagra alla bilderna på? Och då kom man på, oh det gör vi. Och så jobbar man på det. Nej, det går inte. Tag. Nej, man kan faktiskt lyckas så. Så skapar man det som heter Wikimedia Commons då. Som är det ena som är, så att säga, språkoberoende och centralt. Och där ligger just nu snart 35 miljoner bilder. Som man kan dela på och använda på varje språk. Samma bild. Och när man hade, ja, och det skulle jag sagt från början. Ställ frågor hela tiden. Speciellt om jag säger någonting som är svårt att förstå. Någonting sådär. Tidigare var det så att det kunde vara både och. Alltså att ibland när man klickar på en bild så kommer man till bilden på Wikipedia. Ibland Så det kan du fortfarande. Okej, så det är inte liksom... Nej. Men det är bara lite historik. Så det är historik. Och rent, nu har man tagit bort den till exempel på svenska Wikipedia. Kan du inte ladda upp en bild längre. Utan den går alltid till Commons. Mm. Men på vissa språkversioner så tillåter man det. Så därför så måste man klicka på bilden för att vara säker på vart den kommer ifrån. Men när man hade gjort det här, och det här blev man klar med redan 2004, och det var liksom väldigt behovsstyrt, att så kom man på att vänta nu. Men vi har ju, ja, och så ligger bilden här då på ett ställe. Och så kan man se här nere alla olika språk som används av arabiska Wikipedia och så vidare. Någonstans här nere så kommer svenska sen. Då tittar man på en annan vanlig artikel om Sverige, och det är väldigt vanligt redan från början att man hade, som ni ser till höger där, en liten informationsruta med fakta. Och så då upptäckte man ganska snart att ja, men det är ju, vi hade val här för 2 år sedan och vi uppdaterade Stefan Löfven. Men på abkhasiska Wikipedia, där står det fortfarande Fredrik Reinfeldt. Vore det inte smart om vi också kunde lagra all data centralt och liksom hämta ut dem till de här rutorna. Och det var så liksom idén till Wikidata började, så liksom att vi har dem centralt och så kan man plocka ut dem till de här rutorna. Det var liksom den första idén som man hade. Och så började man jobba på det. Det gick inte lika lätt och lika snabbt att få till som det var med bilderna. Så det dröjde till 2012 innan vi hade ett Wikidata som var klart. Vi fyllde 4 precis nyligen. Där finns det just nu 24 miljoner objekt, någonting. Och då kan man titta till exempel på Gustav den andra, Gustav Adolf of Sweden som det står här, men inte inloggad på engelska. Hur den ser ut i Wikidata, objektet. Och i Wikidata så består ett objekt i princip kan man säga av 3 olika delar. Dels är det någon slags huvud här som vi ser. Det är liksom själva rubriken, vi ser en litet, jag pekar den här som jag plockade fram. Ett kryptiskt litet nummer, det är liksom det unika ID:t på Gustav II Adolf.
Och sen så finns det en liten förklaring här och så lite alternativtexter. Och sen kommer samma här igen fast på flera olika språk. Så det här kan finnas på alla de olika 330 språken som Wikidata finns på. Det är den första delen, själva huvudet. Sen är den matiga delen. Det är en massa påståenden om det här objektet. Som att Gustav II Adolf har en moder som heter Kristina av Holstein-Gottorp. Det är liksom ett påstående i det här. Och så kommer det en hel massa med sådana olika påståenden. Och den sista delen... Vad är referenser där? Det kan vara lite olika. Jag återkommer till det. Jag tänkte bara visa den sista delen. Det är olika identifierare. Alltså, vad heter det här objektet någon annanstans? Så att man kan peka vidare. Och då finns det en databas som är ganska stor och känd som heter VIAF. Där heter man helt enkelt så här. Och nu har de gjort så fiffigt också. Så nu kan man klicka på den här. Så kommer jag rakt in till det objektet i den databasen. Så kan man verifiera att det faktiskt stämmer. Fråga då. Ja. Är någon av de här större Wikidata som importerar man in då? Ja, det pågår importer hela tiden kan man säga, och matchningar. Alltså det är svårare att förstå, är det här samma objekt som det här? Gustav II Adolf, kungarna är ju lätta, de är förmodligen redan gjorda. Det blir jobbigare när man kommer ner på, vi har 17 stycken Göran Persson. Som vissa var politiker, andra var journalister och så vidare, men de levde ungefär samtidigt också. Eller ännu jobbigare när man kommer till Filippinerna och dels har man ingen aning om den lokala kulturen. I alla fall jag. Så jag har jobbat med svenska objekt mycket för att känna till det. Men dels också att det kanske var väldigt många som heter Kim eller någonting sånt i antal. Det finns till och med presidenter som har hetat exakt samma namn som har blandats ihop i några länder. Så att det är en... Och sen så finns det egentligen en till sorts identifierare som kommer allra längst ner om man skriver med mig. Och det kan man säga det interna identifierare. Alltså vad heter det här objektet på ett på afrikansk Wikipedia eller vad heter den på bosniska Wikiquote och så vidare. Så det är de tre olika delarna, ett huvud, en massa påståenden och sen länkar till andra ställen. Och jag tänkte gå in lite grann just för att komma tillbaka till den här referensen på påståendena, de här matiga delarna, hur de är uppbyggda. För att i princip så är det så här, man kallar det för key value pairs. Att det är en egenskap och ett värde för det här objektet. Så lite, ibland när man pratar om den här semantik så pratar man subjekt, predikat, objekt. Så då är det här som är subjekt, predikat, objekt. Och om vi tar Douglas Adams då, som såklart har Q42, så har den egenskapen att han är educated at St. John's College. Det här är liksom vanligt och ibland så kallar man det här för en triplett också i semantiska. Douglas Adams utbildad på St. John's College. Det hittar man på flera ställen. Sen är det här utbyggt lite grann så att man har, som vi kallar för qualifiers. På svenska så har vi översatt det till bestämningsord. För kvalifikatorer var svårt att säga. Och då kan man liksom ge flera egenskaper och värden som gäller just det här. Så att man kan skilja på när han gick på college och när han gick i grundskola. Men så kommer vi tillbaka till källan då, som du frågar ofta. Och det är ju det som också skiljer det här från andra semantiska databaser. Att här tar vi inte Wikidata som en auktoritet, utan det som finns i Wikidata ska egentligen vara sagt någon annanstans redan. Så det är en sekundär källa. Som Wikipedia i övrigt. Ja, som Wikipedia i övrigt, ja. Och här ser man att det här är på... har man sagt i Encyclopedia Britannica. Och det är en källa. Och en annan källa är att på den här URL:en så står det också samma sak. Och så här har man lagt på lite grann och det är skrivet på engelska och vi läste det här den 7 december 2013 så kan vet man att det kanske ändras sedan dess. Webben är ju alldeles förgänglig. Så där kan det vara och det här är bara en egenskap. Alltså han är utbildad på St. John's College. Men har två värden. Så det kan finnas flera värden för varje egenskap. Och sen så kan ni såklart
varje objekt har jättemånga egenskaper. Så om vi hoppar tillbaka till Gustav den andra Adolf här, så såg ni hur långt vi fick scrolla. Bror, syster, bild på grav, medborgarskap och var han är begravd och så vidare. Och sen är ju det fina med det här då att det här är ju semantiskt på något sätt, så att vi har en länk direkt här, så vill jag läsa vidare om mor, och då klickar jag där och så är jag direkt på det objektet. Och så har vi samma huvud här, och så kan man också titta då, men alltså, så ger vi ett urval lite grann baserat på vart vi är någonstans i världen, men här är allt den finns, så att vill jag ha det på japanska så finns texten där på det. Så är det uppbyggt med massvis med olika egenskaper, och nu finns det i storleksordningen 2700 egenskaper, så att man kan inte hålla alla i huvudet om man vill liksom försöka fråga, utan man får slå upp det där. Och för att sätta det här i någon slags sammanhang med i storleksordningen då, vi sa ju förut här, vi hade 25 miljoner, eller nästan 25 miljoner, det här är skala över tid. 25 miljoner objekt ungefär. Och sen är färgerna här uppdelat efter hur många sådana här påståenden det finns. Och vi har ju i alla fall 2 miljoner objekt utan påståenden. De är ju ganska värdelösa egentligen. Vi vet inte någonting alls om dem. Vi har bara hunnit skapa objektet i databasen och inte sagt det, vad det är. Men sen har vi en ganska stor mängd. Några av de här kan ha mer än 10. Det kan ha hur många som helst egenskaper. Och då vet vi väldigt mycket om det här objektet. Så det, och så ser vi också att det här trycks neråt över tid. Och jag tror att när man har fått en egenskap, då börjar man liksom, ja, men då kan man ju börja trycka in det i andra verktyg i alla fall. Då vet vi kanske att det här är en människa. Då vet vi att nästa vi borde avgöra är en man eller kvinna och så vidare. Och sen därifrån går man till yrke och så vidare. Så att det berikas uppåt. Och sen så tänkte jag bara visa lite grann, det finns någon sätt. Nej, inte den där. Här ser man ungefär storleksordningen. Vad det är för sorts påståenden. Så den gula här, det är sådana som är länkar till andra objekt i Wikidata. Så att då kan man klicka sig vidare och läsa vidare. Och sen så finns det också koordinater, tidpunkter, kvantiteter. Det ljusblåa här som är ganska mycket som är strängare, det är typiskt sett sådana här andra externa identifierare. Eller till exempel att det stavas så här på något språk. Så det är lite så här storleksordningen av det hela. Och så här ser vi en karta växa fram med bara koordinaterna över tid från 2012. Men det här är lite kul att se bara för att man får en uppfattning av hur lite snedvridet det är. Eller hur mycket snedvridet det är. Som att ja, i Västeuropa här så har vi väldigt mycket koordinater. Nu lyser upp. Så, medan vi saknar en massa koordinater i hela Afrika. I Sahara är det kanske inte så konstigt att vi saknar koordinater, för det finns inga objekt där i samma mängd som det gör här uppe. Men det är ändå, vi ser här någonstans i Angola, så tjopp, löste till där. Och det, antingen så släppte de ett dataset fritt under en fri licens så det kunde importeras, eller så kom det bara förbi en volontär och nu vill jag börja jobba och jag vet vart det finns data. Så det. Man kan se samma i princip hur det växte fram här i Sverige. Det var när jag importerade koordinaterna för 55 000 sjöar som det ploppade till sådär. Så det är lite vridet och man ser det också så här, det kan vara på delstatsnivå. Nu börjar det bli ganska bra här. Så här uppe finns det inte så mycket heller i mitten av USA, utan det är Midwest tomt. Lite. Sådär. Ja? Finns det regler för koordinaterna om man skulle tänka sig en tavla som byter museum och sådana saker? Ja. Då är det ganska, då ändras ju datan. Då får man inte lägga in det egentligen. En sån. Jo, det är det som är det fina med det som vi kallade för kvalifikatorer. Mm. Så då kan man säga att den var på den här platsen från den här tidpunkten till den tidpunkten. Och från den här platsen från den tidpunkten till den tidpunkten. Okay. Så saker som typiskt byter plats sällan. Man ska kanske inte typ ta en, om man tar Air Force One,
som är ett, har ett objekt, men den rör sig ju hela tiden, så då kan vi inte uppdatera det. Nej. Så. Långsamma föremål. Ja, eller sällan flyttande. Ja. Så. Hyfsat stationärt. Sällan, ja. Hyfsat stationärt. Precis. Här har vi objektet om Riksantikvarieämbetet. Jag har ett Q-nummer där och vi kan se alla språk som den faktiskt finns på, som någon har översatt till. Så här kan vi se om det var italienska. Det kanske inte är en officiell översättning, men det finns någon i alla fall som har lagt till något. Och så lite påståenden. Och här tänkte jag bara lite snabbt visa hur man gör när man redigerar. För det vi saknar här, rent uppenbart, är att vi har inte någon chef. Så nej, precis. Då tar vi add här, tyckte jag bara. Och som vi såg här uppe, nu står det till och med en varning. Jag är inte inloggad, så vem som helst kan redigera Wikidata. Så här uppe senare kan logga in. Men då tryckte jag på add. Och sen så, nu är det på engelska eftersom jag inte är inloggad. Så då söker vi på manager director. Lars Amrius har ett objekt där. Nu vill vi lägga till, han har ju inte varit chef jämt här. Så då vill vi lägga till något, en sån här kvalifikator. När började han då? Nu har jag varit så fiffig så att jag tittat här att från 2012. Precis. Så vi börjar med att lägga till start time 2012. Men om vi visste inte vilket datum det var, så det blir precision year där. Och så lägger vi till en källa här. Och det kommer då från en det är något fel i där nere. Så kopierar den här. Och lägger till där. Och så en till att det var idag som jag hämtade den. Så vet vi att den är ganska färsk. Och det här vet vi på dagen då. Så där. Precis. Spara. Och boom. Så finns det där. Så liksom, där kan man vem som helst lägga till när som helst. Och om vi är lite snabba nu. Nu tror jag att det är för långsam här. Ja, nu hann vi nog inte se den. Det här är alltså i realtid. Alla objekten här som redigeras på Wikidata. Så hade vi varit lite snabb och växla flik, så hade vi sett numret för som börjar på 6 någonting svepa förbi. Men det går undan ganska mycket. De som är blå symboler här, det är sådana som är inloggade. De som är gråa, det görs med skript. Alltså ett program som sitter och kör och uppdaterar. Och sen är det här också i löpnummerordning, de här numren. Så att man började med Q-nummer 1 som var universum. Och nu är vi uppe någonstans på 27 miljoner. Här har vi något som är ganska nyligt. Men man ser här att de flesta är ju lägre nummer. Så att det är mycket så här att man redigerar i sådana som redan finns. Här är en röd symbol. Det är någon som inte är inloggad som ni hade varit då. Och som var nere på ett fyrsiffrigt nummer. Någon av de allra första objekten. Kan vem som helst ändra alltså. Ja. Och då kan det bli allting jättefel. Precis, det kommer vi gå in. Om man är ondskefull då, så förstör man ju då. Det kommer vi gå in lite grann på den längre workshopen som är på tisdag. Men det är också så här att om man trycker på någon av de här och lyckas träffa den här. Nej. Jag vill bara ha något. Där kom det upp. Nej, det kom inte upp. Nej. Där nu. Ja. Så ser man precis vad de har gjort. Så. Och om vi tittar också på Riksantikvarieämbetet här, så finns, kan man titta på View History, så kan vi se att ett IP-nummer gjorde någonting här. Och att samma IP-nummer på precis samma dagar som det har varit tidigare sådana här frukost eller fika har gjort redigeringar också. Så här har vi gjort 3 stycken och lagt in hur många anställda det var när vi grundades och chefen på de här 3 som en liten demo. Har ni diskuterat hur många objekt? När det är färdigt. Ja, det finns några uppskattningar. Men det finns fortfarande... man är inte överens om
när vi är färdiga. Alltså vad, hur många objekt ska vi ha? Det finns någon slags kriterier för vad man kvalar in för att få ha ett objekt. Men de är fortfarande under diskussion. Så till exempel så har man skapat objekt för alla gator i Nederländerna. För de släppte det under en fri licens. Och det var en storleksordningen 250 000 eller någonting sånt. Och så börjar man räkna, ska vi ha alla gator i hela världen? Ja, men då är vi uppe någonstans 10 miljoner bara gator. Ska vi ha det? Ja, kanske. Så, det kanske vi ska. Och sen är ju frågan definitionen på vilken gata? Alla gator med namn eller varenda liten cykelväg. Tittar man i OpenStreetMap, då finns det över 100 miljoner objekt som är taggade som någon slags gata. Så det där är en fråga liksom, som man jobbar på. Så vad kan man göra med Wikidata då? Här har Nordiska museet gjort ett experiment. Bara för skojs skull. De tittar på museum i Sverige. Så Aron Ambrosiani som jobbar där har programmerat ihop. Och då har han liksom plottat ut alla museer i Sverige som finns i Wikidata då. Och såklart som har en koordinat. Och sen när han hade gjort det så blir det ju så tacksamt att har man gjort det i Wikidata här så kan du bara byta ut. Ja men ge mig inte bara Sverige utan ge mig Danmark. Så tjoff, så har du alla. Så att det blir väldigt skalbart sådär. Och det här bygger då på att man kan fråga databasen om olika saker. Så jag knåpar ihop en liten sån här fråga. Det här är frågegränssnittet. Och då är det en... Jag vill ha saker. Ge mig en sak som har en egenskap. Och då har alla egenskaper såklart också namn. Som är kyrkor. I landet Sverige. Och har en koordinat. Så då istället för museer som han har gjort så vill jag alla... Och så frågar vi det live här. 3,6 sekunder... Nej, 1,8 sekunder för att plocka fram 3600 kyrkor. Och så plotta ut det på en karta här. Oj, nu... Och om man trycker på... Jag tror att vi får slita där. Nej, det blev Östergarn. Men så har den en bild här och så koordinat. Så. Och sen lägg till... Wikidata. Så här kan man bygga olika saker på det. Och det var så vi på ett hackathon här för någon månad sedan nu byggde kyrksök. Och vi vann! Och vi vann! Och då får man upp lite här. Och då gjorde vi så att vi hämtade den här bilden från Commons. Sökningen gjordes med Wikidata. Texten från Wikipedia. Lite text från bebyggelseregistret och mera. Och så kan man länk till kring och bebyggelseregistret vidare. Så att man kan bygga på väldigt mycket och så kan man använda Wikidata som en hubb, ett nav för att hitta information. Men vem som helst kan göra det? Man är liksom... Vem som helst kan göra det? Så det... Ja, det är helt öppet. Ja, det finns ett antal som gör det, men jag vet inte hur många. För att eftersom man inte ens behöver ha en API-nyckel för att sätta igång så är det svårt att veta. Sådär, så att, det är lite kul. Men för att komma tillbaks då här till början. Eller det här problemet. Det står det samma i den här på de olika språken. Har vi kommit till det? Och då blir svaret ett nja. Så i på svenska Wikipedia här. Så står ju, vi ser att mycket av de här är ju faktiskt inte ens länkat utan det är bara det är värden som är hämtade och om vi går in i redigeringsgränssnittet så ser vi att det är hårdkodat. Texten står lokalt i svenska Wikipedia. Så att här använder vi inte den. Det är ju lite synd. Men, bra nyhet. På arabiska Wikipedia så ger den här lilla länken med en liten penna här som ni kan se går till Wikidata. Så arabiska Wikipedia har börjat hämta data från Wikidata. Och de som ligger längst fram, och därför jag har den här fina osten här, en fransk ost. På franska Wikipedia så hämtas all den här datan och bilden från Wikidata. Så tittar man i koden här så står det bara, ja vi vill ha en infobox som en ost. Och så hämtas allt data, tjoff, dit. Så att ingenting ligger lokalt. Så där får man ändra allting på Wikidata för att ändra i den där lilla rutan. Hur ser det ut? Man vill ändra
Ja, om du vill ändra den här så har de gjort lite snyggt här också. Så får man direkt hit och så får man redigera i det vanliga gränssnittet bara. Vi hade den där som visade lite grann på hastigheten. Och här är hastigheten på alla Wikipedior tillsammans. 120 redigeringar per minut. Bara liksom så man får en uppfattning om att det händer rätt mycket. Och sen ligger Wikidata här med 180 ungefär. Commons är väl den som, ja nu kanske engelska. Det här varierar lite grann tiden på dygnet. Svenska just nu, 2 redigeringar per minut. Det är inte så himla mycket. Matmaskar. Ja, men det går, i Sverige så är det väldigt knutet till geografin. Vi är inte så utspridda på så många tidszoner som pratar svenska. Så att man kan liksom se när det är lunchrast. Då blir det klotter på skolorna. Då ökar det. Och sen så vi 1-2, då går det ner och så är det lågt. Och sen så framåt 5-6 och så pikar vi 7-8 snåret på kvällen. Då är de flest som sitter och redigerar. Så det var egentligen det som jag tänkte visa. Några frågor? Har jag förstått det rätt så att Wikidata, då är det en webbplats men beroende på din inställning på språk. Ja. Och det är ju alltid samma kudnummer, men det som står överst blir ditt språk. Ja. Så om jag testar det här nu och loggar in. Så kommer vi tillbaka. Så då byts gränssnittet direkt till, tog en stund, till svenska. Så får jag Kristina med ett K och drottning av Sverige. Och så står det kön, make, maka och så vidare så här, och så allt på svenska. Och vill jag se det här på något annat språk så kan jag byta till utav finska. Så får jag sukupuoli. Så där, så att det, allting. Ja. Jag har många frågor men ja. Jag så allting det här ligger ju liksom som objekt. Så att det är lagrat med Q-nummer så visar man bara upp. Det liksom det lokalt för den som vill. Och det gör ju också att man kan göra, det här hade jag inte tänkt visa, men eftersom vi tog den frågan bitly/. Man kan göra som vi gjorde för något år sedan med Wikimedia Sverige, att man kan ta en meny och så har vi ingredienserna här under. Och nu är den här lite, ja, vi testar. Så byter vi språk till tyska. Och så byter vi ut liksom, då är den kopplad mot Wikidata. Så hämtar vi en tyska så blir det väldigt lätt att byta ut. Frukost. Nu funkar det inte med egen namn här då som sa såna saker. Det låter lite mystiskt. Ja. Ta någon typisk svensk här, så kanske inte finns... Ja, men... just det, det kan bli lite kul. Ja. På spanska. Då ser vi att här är ändring. Det är ingen som har lagt in kavring på spanska. Det var ju straff. Så. Lite gubbra. Nej. Lagt in kartoffelsallad. Det är ju lite allmänniskt. Och sen får vi se en annan rolig artefakt. Så då valde de salmosalar, alltså det latinska namnet. Så... Det är väldigt exakt. Det här man sökte på kyrkor. Mm. Finns det något, alltså då bygger ju det på alla latin och alla kyrkor. Just det. Finns det någon liksom, som man kan, hur komplett något är? Ja, det är vad man vill jämföra med. Men du kan ju söka på alla kyrkor och så vet vi hur många kyrkor det finns i bebyggelseregistret. Ja, precis. Så kan man ju liksom se hur många det är. Ja, man skulle kunna göra med runstenar, skulle man kunna göra en sån sökning också och se hur många är det. För det är ett känt nummer, så har man en aning. Vad var det Almin gjorde? Han tröskade upp från K-samsök. Det som är tacksamt då, det var ju att alla kyrkor finns ju faktiskt redan skapade. För att det är, i Sverige så är det en så här typiskt objekt som folk gillar att åka omkring och fotografera också. I Wikipedia. Ja. Så de fanns de redan. Och det som vi behövde göra här, det var att se till så att de också hade länken, eller ID-numret i bebyggelseregistret. Så att vi kunde koppla ihop dem. Det kan finnas andra sådana saker som är ganska fel om det finns inte. Och framförallt saknas. Det är oftast det stora felet.
Så att en del som har varit frågor så här är ju antalet biografier som finns inne om män och kvinnor. Och då är frågan, saknas det för att de kända inte är inlagda, eller finns det inte lika många kända? Den är svår att veta. Så det är en liten definitionsfråga. Men på tisdag eftermiddag så är det en längre workshop, en 4 timmar, och då kommer vi gå in mer på verktyg. I hur man gör när man redigerar och hur man använder de här hel- och halvautomatiska sakerna. Spelar du in den också?